Skulle den här stolen vara lite tyngre så skulle jag åka över stolen. Skulle jag stå i gångställning på det här viset och han knuffar på mig. Jag kanske inte kan ta emot så mycket. Men då är det stolen som flyttar på sig. Och jag står fortfarande kvar och kan ha kontroll på personen som är framför mig. Så lite kan göra att man inte hamnar på backen. Genom att man bara har bra balans. Då. Så det ska vi få öva på om en liten stund.